Ja, då sitter vi här igen och det är så roligt. Idag har vi två gäster. Jag börjar med att presentera mig själv. Horst Henrik Liljeström heter jag. Och bredvid mig har jag... Wilbert Beijer. Kersti Strömblad. Och jag som trogna lyssnare vet heter Allan Kornfeld. Jag ville börja idag med att förtydliga att... Både i vanliga fall och idag så sitter vi här som privatpersoner trots att vi även har andra uppgifter i livet. Så att åsikter och synpunkter i det här samtalet representerar bara var och en för sig. Så det är kanske en viktig sak att poängtera. Annars är temat för den här poddavsnittet tankar i pandemitider. Ja, och då tänker jag det skulle vara lite spännande om ni kunde presentera lite närmare. Om du vill börja, Kersti. Ja, jag är läkare, numera pensionerad och med lite få uppdrag fortfarande som håller en del föredrag och workshops. Och jag är handledare för läkarstudenter på Karolinska och... Så har jag kvar en skola där jag är skolläkare för barn i högstadieåldern med särskilda behov. Ja, och mitt förhållande till antroposofin, hur jag har kommit dit, ja, det är en lång och krokig väg. Men jag har valt att utbilda mig i antroposofisk medicin och har även arbetat med det, även om jag huvudsakligen har arbetat i den offentliga sjukvården. Men det betyder ju, eller hur, när man säger antroposofiskt utbildad läkare så har man en vanlig läkarlegitimation som grund. Ja, jo, alla antroposofiska läkare är läkare med läkarlegitimation. Ja, Willy, som jag... väljer att kalla dig? Jag är veterinär sedan 23 år tillbaka. Och har egen praktik sedan många år. Har arbetat inom djurhälsovården mycket med förebyggande åtgärder i lantbruket. Så att man... ja, kan decimera antibiotikaförbrukning och andra insatsmedel med en förebyggande hälsovård, kan man säga. Jag har varit själv lantbrukare 20 år innan jag bestämde mig för att läsa till veterinär. Jag har arbetat bland annat i antroposofiska verksamheter, men med lantbruk och trädgård. Jag hade egen gård, en biodynamisk gård, i 5 år. Och jag har väl aldrig släppt förhållandet till lantbruket och det som hör där till. Förutom att jag har gjort en veterinärutbildning här i Uppsala så har jag även fortbildat mig inom homeopati och antroposofisk djurmedicin, veterinärmedicin. Det är ju inte så vanligt här i landet, men det finns många kollegor på kontinenten och vi har arbetsgrupper där vi ses regelbundet och fördjupar oss. Ja, det låter ju väldigt spännande det här med förebyggande vård och hälsovård för djur, för jag tänker att det är väl en av aspekterna just i corona som man brukar fundera över. Har vårat förhållande till djuren på något vis hamnat på sniskan? Ja, det tror jag absolut att man kan säga. För det första är det väl så att ingen sjukdom uppstår bara med en bakterie eller ett virus eller något annat, utan alla de här infektiösa agensen, de behöver en grogrund. De behöver en organism som är mottaglig. Och man kan väl säga som så att ju mer en organism är i balans och i harmoni med sig själv och sin omgivning, desto mindre lätt drabbas den av sjukdom. Och det gäller för både djur och människor.
Tänker du att det kan stämma även som läkare? Ja, men jag vill bara inflika att i det här med att vara människa ingår att kunna vara sjuk. Ja, det var ju väldigt provokativt eller spännande med att jag ska vara sjuk. Nej, men alltså det är mänskligt att kunna vara sjuk. Mm. Och att bara vara helt frisk alltid, det är inte alltid säkert att man kommer till sin rätt då. Nej. Så kan man säga. Jag bollar över till dig, Horst. Du har ju varit sjuk. Ja, det har jag varit. Jag fick covid-19 här i början på december förra året. Och jag kan väl säga att jag var väl mera orolig och nervös innan jag insjuknade. Och jag kan säga i mitt fall så var det ju definitivt inte en vanlig influensa. Det var ganska jobbigt så. Men jag klarade av det hemma och hade framförallt hög feber. Så. Sen har jag då dessutom, alltså i och med sjukdomen så har jag fått antikroppar. Men dessutom så har jag ju vaccinerat mig också. Så att... jag känner mig ganska lugn i den här situationen. Mm. Det menar att vi andra som ska oroa oss? Nej, inte för mig i alla fall. Ja. Och det är väl bra att poängtera att så vitt jag vet i den antroposofiska omkretsen är det väldigt många som har vaccinerat sig. Som jobbar framförallt med människor. Så att det är inte så som det ibland framställs att antroposofer inte vaccinerar sig. Precis. Jag kan ju bara instämma. Jag har också haft covid-19 i början på december förra året. Årständigt. Så vi låg antagligen i sängen på samma tidpunkt. Jag klarade av det hela hemma med de mediciner som jag brukar äta. Och jag kan inte säga att det var roligt. Det är ingenting jag önskar någon faktiskt. Jag tycker det är en sjukdom som man ska ha stor respekt för. Och att den kan slå väldigt, väldigt olika. Mm. Det är alldeles tydligt. Så att det är ingenting att förringa eller så. Men just nu känner jag mig väldigt bekväm med att jag har antikroppar. Ja, om vi försöker ta oss an själva frågeställningen, vi är ju alla medvetna om att det är ett känsligt tema idag. Och det här är ju en antroposofipodd, så om vi försöker närma oss en sån vinkel på virus, bakterier, då hoppas vi på bidrag ifrån er. Hur ska man tänka som människa idag runt corona? Ja, det har ju varit en ögonöppnare kan man väl säga, som för mig som läkare är faktiskt väldigt intressant. Det kan ju också vara provocerande att säga, men det har liksom öppnat upp för så väldigt mycket nya perspektiv. Bland annat förståelsen för vad virus är för någonting. Att virus är inte någonting som alltid gör oss sjuka, utan virus ingår i hela atmosfären. Man talar idag om en virusfär. Och det kanske vi kommer in på lite mer senare, vad det har för betydelse. Att det väl vi skulle inte kunna leva faktiskt utan virus. För att det är det som förser oss med genmaterial. Har nog varit med från jordens begynnelse. Men som sagt, en ögonöppnare för att vi alla har blivit överraskade över en sjukdom som beter sig så annorlunda mot till exempel en vanlig influensa, precis som du säger. Jag tänker, Willy, du har precis skrivit en artikel om de här frågorna. Och jag tänker att för min del så uppstår ju frågan, den känsla man får i media idag, det är ju att virus, de har utvecklat sig till människans fiende nummer ett. Mm. Jag har förstått att i artikeln har du också lyft fram andra synpunkter. Det stämmer alldeles, det är riktigt, ja. Många makthavare har ju utmålat coronaviruset som en fiende som måste bekämpas till varje pris och med alla medel. Och strategierna de har ju sett ut som militäriska.
övningar kan man säga. Men när jag fick frågan då att ta upp det här temat så fördjupade jag mig i frågan och stötte ju på synpunkter och kunskap som jag inte hade förut. Mm. Och jag blev väldigt överraskad också när jag förstod att virus är ju någonting som både människor och djur och växter har levt tillsammans med i symbios i alla tider. Alltså virus har följt utvecklingen av allt annat liv. Och virus är en parasit. Den kan inte leva självständigt. Den måste ha en annan organism att utveckla sig i, för den har liksom ingen egen mekanism att fortplanta sig. Och då kan man ju säga så här, en parasit kan ju aldrig ha som mål att döda sin värld, för då har den inget att leva på. Utan det vi ser, det är ju en slags ett jämviktsförhållande mellan virus och de olika världsorganismerna som har hamnat i en sorts balans under väldigt, väldigt lång tid. Men nu plötsligen, de kanske senaste 100 åren, så ser vi då pandemier. Virus förändrar karaktär, blir aggressiv, blir farligt. Dödsfall uppträder mer och mer. Och då kan man ju fråga sig, ja, varför har det blivit så där? Och som jag har förstått så har jag alla de här pandemivirusen som vi känner idag, de har ju animaliskt ursprung. Och har i vilddjur eller också tamdjur utvecklats under den pressen som vi utsätter djuren för. Alltså när vi har industriell djurhållning, vi har liksom utplånat mer och mer av vilddjurens habitat, satt dem under stress och ångest och ja. Då under sådana förhållanden så ändrar virus karaktär, blir mer virulent som man säger, och sen hoppar över till andra species och då är människan och kan mutera ännu vidare, och sen så har vi de här farliga viruserna. Jag reagerar lite på det du säger om en krigföring. Jag tycker att det rör någonting som har med antroposofisk medicin att göra. Att den har med den vetenskapliga medicinen att göra. Naturvetenskapliga medicinen som man kan uppleva inte räcker som perspektiv. Och man kan uppleva också som läkarstudent att det är nästan någonting som gör ont i att det tänkandet kommer, att vi krigar mot bakterier och virus och sjukdomar. Och jag tänkte citera en antroposofisk läkare som arbetade tillsammans med Rudolf Steiner i början på 1900-talet. Och hon har skrivit så fint till honom när hon bad honom att hålla kurs för läkarstudenter. Då skriver hon så här: jag känner en inre konflikt som ofta gör mig deprimerad. Mycket är oklart för mig och tankeförmågan är så liten. Vetenskapen begränsar mig. Jag söker ett sammanhang och jag hittar det inte. Jag tror att det är någonting som många som stiger in i det här faktiskt upplever. Och det här är taget ur den grundläggande boken som Ita Wegman har skrivit tillsammans med Rudolf Steiner, som heter Grunderna för hur antroposofin utvidgar läkekonsten. Och ett meddelande från vår sponsor. Den är precis utgiven på Antroposofiska bokförlaget och har just kommit ut i en ny översättning på svenska. Och finns förmodligen således att köpa i Robygdebutikens webbshop eller den fysiska butiken. Ja, det gör den. Men jag tänker, det där är ju ett spännande tema att knyta an till. Det vill säga, gör själen att kroppen kan bli sjuk? Det tycker jag låter lite så på det du säger. Mm. Annars är vi ju kanske vana vid att se det tvärtom.
Alltså att det är kroppen eller omvärlden som gör att jag, min kropp blir sjuk och så småningom blir jag sjuk i själen, det vill säga ångest och fruktan. Så där tänker jag att där står vi väl någonstans idag. Både att vi har hamnat i ett läge där vi känner oss angripna men inte riktigt har något instrument att försvara oss. Kan man tänka sig att har vi några tankegångar där? Jag vet inte vad du säger, Horst, som sjukling. Hur försvarar man sig? Ja, det var en väldigt bra fråga. Man får väl börja med att gilla läget. Så, och hänga med lite grann. Och, alltså i mitt fall då, att till exempel stå ut med att ha feber så mycket jag orkade. Var min taktik. Och sen så när jag skulle försöka sova någon, då tog jag väl något febernedsättande. Så. Men lite så. Mm. Ja, jag tänker också så för min del att man försöker att ha respekt och inte vara dumdristig men ändå inte drabbas av panik. Vet jag inte om det är så medicinskt förhållningssätt, men jag vet inte vad experterna säger. Alltså det tror jag är helt avgörande, det här med fruktan eller rädsla, panik. Och tvivel, det här att man inte litar liksom på, kan man verkligen lita på myndigheterna, kan man lita på någonting överhuvudtaget? Och också det här cyniska, lite cyniska förhållningssättet som vi kan ha som ligger nära hat. Och det är ju tre liksom grundstämningar som vi befinner oss i och väldigt viktigt att bli uppmärksam på. Att vi har det i oss allihopa. Och att det finns i atmosfären, så att säga. Och jag tänkte bara på det här med, ja, jag tror att det är så att själen kan ju, det är själen som så att säga gör oss sjuk i vår konstitution. Därför att själen är ju mest aktiv när vi är vakna och det, då bryter vi ner materia, kan man säga. Medan vi bygger upp på natten då, när vi inte är vakna, så att säga. Och det som gör oss friska, det är det här aktiva, tror jag. Som du säger, att jag inte vill drabbas av panik. Det vill säga, det är en instans i mig som säger, jag kan faktiskt styra över det. Jag tänker, vi var inne på det, Willy, människans relation till djur eller djurvärlden eller naturen. Där kan man ju också uppleva att det vi har lyckats åstadkomma de sista 100-150 åren, det är ju att industrialisera, så att industrialismen har bretts ut sig från mänskliga sammanhang även över djurväxter. Mm. Tycker du att det kan stämma? Det stämmer, och det som enligt min mening leder ofta till sjukdom, det är ju långvarig stress, ångest, fruktan, att inte kunna bete sig enligt sina egna förutsättningar. Alltså om man tänker på djuren efter deras egen art, liksom. Att man sätter höns i bur där de inte kan bete sig naturligt, till exempel. Mm. Eller grisar som är fixerade i tusentals i trånga boxar och så vidare. Eller att man proppar ihop nötkreatur i dessa feedlots, till exempel i USA, som det finns idag i tiotusental. Där man bara står och äter hela dagen, har ingenting annat att göra. Det är sådana miljöer där djuren verkligen dag efter dag lever ett liv som inte är avsett att vara ett värdigt djurliv, som de till slut blir sjuka. Och i många besättningar då krävs det ju antibiotika som tillsats i foder till och med, att de överhuvudtaget ska överleva. Nu är det ju förbjudet i Sverige, tack och lov, men det finns ju många länder där man fortfarande har det som en daglig dos i fodret, att de överlever överhuvudtaget, liksom, och blir en slaktkyckling eller en gris som man kan slaktas och så vidare. Ett litet sidospår kanske, men jag lyssnade häromdagen på en annan podd där Agnes Wold deltog.
Och bland annat så talade man om allergier. Och som jag, alltså jag ska inte citera henne ordagrant, för det kan jag inte och jag kanske har hört fel, men att just att vi så att säga har skilt oss liksom från djuren till exempel, att i Skandinavien så är det mera förekommande med alltså olika typer av allergier hos människor så att säga. Men i alltså alpländer till exempel, där man fortfarande så att säga bor väldigt nära djuren, alltså du kanske har din bostad liksom ovanpå laggorn och så vidare, att där är förekomsten av allergier mindre. Just det här att vi liksom håller på och skiljer ut liksom, det ska, alltså vi ska bedriva djurhållning industriellt, alltså det är inte någonting som man gör tillsammans så att säga. Kommer jag bara att tänka på. Ja, det är ju väldigt många människor som inte växer ihop eller växer upp med djur på en bondgård eller så, som man gjorde förr i tiden. Och man behöver bara gå till Östeuropa, så har man ju helt andra siffror när det gäller allergier. Och det är väl en också ett kan säga en viss grundlag att ju mera mångfald det råder inom till exempel mikroorganismerna och det man utsätts för, desto större och alltså säkrare grund står man på. Det blir en bättre balans liksom. Jag tror ju att överdriven hygien är minst lika skadligt som att vara för skitigt liksom. Jag tycker så att det var väldigt spännande, för det har ju kommit upp några gånger, men det slås ju inte upp så stort. Alltså fenomenet Indien, att de har mycket lägre smittspridning, vilket ju är rätt ologiskt, för de tätare går nästan inte att bo och även mer ohygieniskt i många stycken, om man nu jämför med till exempel norra Europa eller västvärlden. Så det verkar ju på något vis ändå finnas något sånt sammanhang som gör att man tänker också kring hur vi beter oss. Jag tänkte också som en fråga kring djur. Det är ju, vi förhåller oss ju oftast konstigt kan jag tycka som människor. Jag tänker på min egen katt eller andras hundar, så där vi är ju väldigt måna om hur de mår och behandlar dem ju ibland till och med bättre än människor. Men det går någon slags gräns vid husdjuren. Alla andra djur som inte är husdjur, där har vi inte någon som empati överhuvudtaget till hur man behandlar djur. Det måste ju du ha stött på också. Oh ja, det är en schizofren situation tycker jag när det gäller förhållandet till djuren. Att vi kan betrakta vissa djur som produktionsfaktorer och kan göra i princip vad som helst med dem. Och andra djur, där kan man alltså teckna försäkringar, låta dem opereras för 100 000 kronor liksom, utan att blinka liksom, och lägga sin själ i en liten katt eller hund eller vad det nu kan vara. Så är det. Men det jag tänkte säga, alltså just det här med mångfald, alltså om man till exempel tittar på ett jordbruk så som biodynamisk jordbruk till exempel har som ledstjärna, det är ju just mångfalden liksom, att man ska värna om allt liv, alltså både i jorden, ovanför jorden, alltså det gäller insekter, det gäller fåglar, att man ska ha olika djurslag som kompletterar varandra. Och man vet ju att ja, ett bete som flera olika djurslag betar på, där blir parasitangreppen nästan obefintligt. Liksom. Mm. De äter de ställena som andra ratar och rensar upp och hjälper varandra. Alltså det uppstår en balans ju mer mångfald det råder. Va? Och när man då tittar på en djurfabrik där det sitter 20 000 ankor till exempel, som det kan förekomma i Kina. Man har i en enda sådan besättning har man hittat 67 olika influensavirusstammar av de 120 man känner till i en enda besättning. Och jag menar, det är ganska talande tycker jag, hur en sådan monokultur, och det sker på växtodlingssida också, men för djuren är det helt förödande. Och det är väl spännande att ta upp det temat, för just det biodynamiska jordbruket har ju haft svårt att slå igenom i Sverige. Men det är ju en av de grundläggande tankegångarna, så vitt jag förstår. Just det här med mångfald och diversitet.
Ja, och att en gård ska liksom klara sig på de egna resurserna. Att man odlar det fodret som växer i, en viss, i ett visst klimat och på en viss plats. Inte importera soja från Sydamerika utan använder ärtor och spannmål och gräs och klöver som går att odla här. Och då får man djur som är balanserade och friska. Och att man låter dem producera det de klarar och man inte pressar dem. Mm. Det är viktigt. Jag tänker Kerstin, om det här balanstemat. Du var ju lite inne på det och jag vet att du har jobbat mycket med de psykiska tillstånden. Mm. Alltså ångest, tvång. Mm. Om du skulle ge Horst och mig någon slags råd nu, hur ska vi, Horst slipper ju det kanske då, men jag behöver ju förhålla mig själsligt på något vis till corona. Hur ska jag tänka? För att slippa ha ångest och tvång. Ja, dels, alltså du hade ett uppslag själv, som jag sa det här med, jag vill inte ha ångest. Då kan man ju säga, hur gör man då för att inte ha ångest? Ja, för det första liksom att just att man lyssnar till att jag vill. Och då kan man ju se, inte bara jag vill inte, utan vad jag vill. Alltså liksom att förhålla sig till känslor. Det är, vi behöver liksom höja oss över våra känslor, inte utplåna dem, men höja oss över dem för att få syn på dem. Och då har de en viss rörlighet i sig och jag kommer åt en instans som i sig är harmoniserande, kan man säga. I själ, den harmoniserar i själen och så finns det ju lite tekniker också för hur man kan göra det genom, inom antroposofin så talar man ju om skolningsväg, att man skolar sitt sinne och sitt sinnelag och skolar att man vet vad man tänker och att man vet vad man känner och att man vet vad man vill göra. Sen finns det ju mer näraliggande tekniker också liksom kring där centralt är det här med andningen. Och andningen i sig är ju då har med balans att göra. Och är intressant på det sättet också att det liksom förbinder mig med mitt inre med det yttre. Som apropå djurhållning och jordbruket. Att det låter för mig som att det jordbruket på det sättet gör att jag har en förbindelse med det jag odlar. Alltså förbindelse med naturen. Och sen så, liksom motsvarande då att jag förbinder mig med mig själv. Jag tänker att om jag tolkar det här eller jag berättar vad jag tänker när du säger så här så associerar jag till det som Willy säger också. Det vill säga, då skulle slutledningen vara att vi kanske inte skulle ha en så defensiv krigföring utan offensiv gentemot bakterier och virus. Nämligen att då skulle man ju vilja tänka att det kanske inte är mina största fiender utan goda vänner. Då blir det ju lite lättare att hantera dem. Också, jag tänker på att du sa att virus är en förutsättning för liv på jorden överhuvudtaget. Det är ju en lite ovanlig bild, tänker jag. För nu har vi ju på något vis hamnat i en första världskrigets situation med skyttegravar där jag retirerar och sen gör jag kanske något utfall ibland och annars så drar jag mig tillbaks. Så kan man tänka så att... Eller hur gör jag för att bli lite bättre vän med de olika viruserna? Jag är ju redan god vän med antroposofvirus och det kan jag försäkra att det smittar inte. Men om man tar riktiga virus, kan man bli vän med dem? Jag tror att vi är vän med de flesta virus. Vi känner ganska många virus idag, men det är ändå bara ungefär 1% av alla virus. Som man tror finns. Det betyder att
det är en värld som långt ifrån är utforskad. Att det är bara en bråkdel vi känner till. Mm. Och att virus finns överallt. Det lever i symbios med allt levande. Mm. Det bygger upp vår egen arvsmassa med kanske upp till 20-30%. Virusfragment har hittats i det mänskliga genomet. Och man vet att det är liksom ett verktyg i evolutionen att ge byggstenar för att organismen ska kunna anpassa sig och vidareutvecklas. Så att hela utvecklingstanken skulle inte vara möjligt utan virus. Mm. Så ser det ut idag. Mm. Och varför har det här så svårt att slå igenom? Eller vad är det som hindrar? Hur tänker ni kring det? Ja, alltså det är ju för att man då har ett antal virus som har slagit bakut, skulle jag säga. Och sen orsakar då pandemier eller epidemier. Och då blir det ju en fiende som man måste försvara sig mot. Men man tittar inte på de egentliga orsakerna, utan då är det detta lilla viruset som är i fokus. Istället för att man säger, ja, okej, vi måste kanske ändra vårt förhållningssätt och behandla djuren på ett annat sätt, naturen på ett annat sätt, inte hugga ner urskogen. Eller som man gjorde i Kongo, liksom, att mer och mer tränger tillbaks de här habitaten för aporna där i det här trycket utvecklades HIV till exempel. Va? Så att det är överallt där djur och även människor under lång tid berövas möjligheten att leva sitt liv. Liksom. Det är sådana situationer som, alltså, när man ser på människor, det är krig, det är svält, det är fattigdom, det är andra saker som försvagar människan så att hon till slut blir ett offer för sjukdomar. Och jag menar, skulle man bara ha använt en bråkdel av de pengarna som nu läggs ner för coronabekämpningen, vi skulle kunna utrota samtliga smittsamma sjukdomar här i världen och göra väldigt mycket gott som inte blir gjort nu. Och det är beklagligt, verkligen. Nej, men jag tror också att vi fokuserar ju liksom på virus, precis som det har lite grann att göra med vårt sätt att tänka. Att det är någonting med att du vidgar blicken, kan man säga, genom att beskriva djurvärlden och olika länder som förhåller sig på olika sätt. Och jag tror att det är det som det här kan innebära, den här perioden kan innebära, att det är en möjlighet att vidga blicken och se att för det första få blicken för att virus behöver en organism. Och det är det man fokuserar på i medicinen förstås, att man tittar ju väldigt mycket på virus, men det helt avgörande är ju att jag tittar på människan. Hur är människan egentligen? Och där kommer jag också in på det här med mångfalden som du talar om, och lite anknytning till din fråga också, hur kan jag förhålla mig till fruktan och sådana saker, att om vi bara tänker på att vi öppnar oss för omvärlden, så gör vi ju det med våra sinnen. Och som liksom förbinder mitt inre med mitt yttre. Och där finns det ju då utöver det som är kampen mot viruset, är vaccinationen, som ju egentligen inte alls är det enda möjliga. Utan genom att vi har våra sinnen så finns det så otroligt mycket mer vi kan göra. Både för att minska ångest och oro och depression. Men för att hålla oss friska och i balans. Alltså att förhålla oss till färger, till toner, till rörelser, till värme, till de olika elementen, till vatten.
vatten, till jord, till luft, till de olika elementen, att vi liksom använder oss, och det är det man gör i antroposofisk medicin, att man använder sig av de här, den här mångfalden av som finns i vår omgivning, som vi egentligen är förbundna med. Vi är förbundna med naturen, men vi är förbundna med färger och toner och rörelser också. Och där har det då utvecklats flera terapier. Mm. Men utifrån att man tänker så, att vi är så mångfacetterade själva. Alltså jag kommer att tänka på det här, så mycket handlar väl också om att, så att säga, försöka höja sin medvetenhet. Alltså att, om jag nu överdriver, inte bara att jag bara känner mina känslor, utan att jag höjer mig och lite reflekterar mina känslor. Jag tänker inte bara mina tankar, utan försöker höja mig och liksom reflektera. Mm. Också höja sig och reflektera, alltså vad är det som pågår, så att säga, och se liksom vilka samband kan det finnas och så vidare. För min upplevelse är det ju ganska att, alltså, vi människor per automatik liksom går lätt in i, liksom, alltså, i känslan så, oreflekterat. Eller en idé som jag har oreflekterat. Och man tar till sig olika saker, så att säga. Alltså, olika information och input och så vidare. Och att, alltså, mycket handlar om att försöka höja medvetandet och reflektera. Jag tänker att när jag försöker dra slutsatser av våra samtal, så skulle jag nästan kalla det för friskvård. Alltså det vore ju lösningen. Alltså hur kan vi på bästa sätt se till att både människan, djur och växter blir friskare än vad de är nu? Att det skulle vara så att säga ett ganska bra hjälpmedel mot att återställa en balans. Jag tänker att balans är ju oftast ett nyckelord i antroposofisk medicin, och jag antar även i veterinärmedicin. Och att det vi nu ser är en obalans. Så där blir frågan både hur kan jag stärka mitt eget, så att säga, liv, men hur kan jag hjälpa till även vad det gäller djur och växter, som är väldigt utsatta för vad vi gör. De har inte så många möjligheter till krigföring annat än kanske virus då. Att det är väl ett sätt att se på. Jag tycker det är en bra tanke, för att om man ser på odling till exempel. Alltså, man vet att monokulturer där man sprutar bort allt ogräs eller det som man inte vill ha där, alltså i de flesta fall leder till en försvagning och en större hot för angrepp, både skadeinsekter, svampar och annat. Liksom. Mm. Och ju mer mångfald, och även i tid, alltså med olika grödor efter varandra, till exempel en växtföljd, kan ju göra att jorden liksom regenereras och både ger ifrån sig och laddar upp igen med klöver till exempel, där den får näring i luften och så vidare. Så att mångfalden eller alla ekosystem, om man ekosystem, när man tittar i skog och så vidare, alltså när man har nu enskilda reservat, så att säga, där man försöker bevara en mångfald, och sen har man bredvid monokulturer med skog till exempel, om man bara en sorts tall till exempel, eller gran eller så kommer en storm och så flyger allting omkring liksom, för det finns liksom ingenting som stödjer. Och man kan ju säga med människan också, vi är så fokuserade på huvudet idag, skulle jag vilja säga. Det är mycket intryck, alltså vad vi utsätts för varje dag, alltså i intryck som vi ska smälta liksom, och information, och sen man ska prestera liksom, och jag menar, där behövs det också en sorts ekologi, som du säger, liksom, att man har kanske konstnärliga, eller att man har andra saker bredvid som jämnar ut och som ger själen en balans liksom. Mm. Att man både med andningen och med känslan, och sen med viljan, att man gör någonting, om man gräver sin trädgård eller vad det nu är, eller snickrar eller gör någonting annat, men att man försöker att
gestalta sitt liv så att den också blir mångsidigt, så att säga. Jag tror det är en väldigt bra förebyggande insats. Mm. Jag tror också. Jag tänker kanske att det börjar bli dags att runda av. Jag vet att du hade ett litet reklaminslag innan. Ja, det finns en hemsida och en Facebook-sida och en Instagram-sida som heter Hjälpsamt. Och den hittar man genom att bara skriva Hjälpsamt på sin sökmotor. Och det är en grupp av människor, med, alltså olika terapeuter, det är läkare, sjuksköterskor, rörelseterapeuter, konstnärliga terapeuter som har varit med och utarbetat råd i coronatider. Vad kan vi göra själva? Alltså egenvård i coronatider. Och det är en hemsida med väldigt hands-on, så att säga, praktiska råd. Hur kan jag själv tillverka omslag? Hur kan jag göra ångbad? Hur kan jag röra mig? Hur kan jag måla på ett sätt som balanserar? Jag kan verkligen rekommendera den hemsidan. Och den hittar man på hjälpsamt.nu. Precis. Jag tänkte runda av med att citera dig, Willy, i den artikel som du har skrivit som kommer ut i Antroposofiska sällskapets medlemstidning Forum här i veckan, om man vill läsa mer. Och där har du som en slags slutsats sagt så här: överallt där väsen kan utvecklas enligt sin egen natur blir de friska. Detta gäller inte bara för människor, utan också för djur, växter, hela ekosystem och även för sociala gemenskaper. Så jag tänkte att jag lägger ut det här också så att man kan läsa efter. Men att det kan vara någon slags liten sammanfattning av det här samtalet. Du har något mer, Horst? Ja, jag sitter bara och tänker att personligen så tycker jag att det är ju mer lockande med mångfald än med enfald. Ja, men det är klart, alltså, det är ju en utmaning att inte bli enfaldig också. Så. Ja. Med dessa visdomsord så tackar vi kanske för oss för den här gången. Ja, och väl mött till nästa podd. Att vi fick komma. Tack, Willy och Kerstin. Tack så mycket.